ni något? Ingenting, gammelsmurfen. Åh, gammelsmurfen. Torkan har förstört allting. Åh, det finns inte ett enda dugg att äta hela skogen. Ja, kokett och klundsmurfen letar också. De kanske har tur. Hoppas jag. Åh, kors kokettsmurfen. Om vi inte hittar någon mat snabbt kommer alla smurfar att svälta. Och det enda som är bra med att svälta är att du lyfter fram mina stiliga kinben. Just det, och dina reben. Du har rätt i. Åh, klundsmurfen, vad ska vi ta oss till? Bara fortsätta att leta efter något att äta. Kors, hon vill att vi ska ha den. Åh, tack, men det kan vi inte. Nej, just det. Du måste tänka på dina småttingar. Okej, okej, om du insisterar så. Tack för det, Kåre. Äntligen mat. Nu äter vi. Vänta, de andra smurfarna då? Just det. Bäst vi delar på den. Kom då. Klundsmurfen. Varför tar inte du och jag äter våran del nu? Ta det lugnt, kokettsmurfen. Byn ligger bara ett litet skutt härifrån. Oj, oroa dig inte. Jag hämtar den. Hjälp! Jösses, han försvann. Hörra, klundsmurfen. Gick det bra? Jo då. Men ekollonet rullar ner där. Vi måste dit och hämta det. Asra, sluta klaga. Maten är slut, så vi måste äta den här äckelsoppan och tycka om den. Möjliga fåntratt. Det är inte något fel på den här soppan. Ser du? Den kanske ändå är en smula för äcklig. Nu är det slut med oss, hörru. Det är slut. Det där var den sista maten som fanns i hela skogen. Vänta ett tag. Det finns fortfarande mat i skogen. Visst, visst! Små blå godsaker som kallas smurfar. Och nu, när de är hungriga och svaga, kommer det bli enkelt att fånga dem. Kokettsmurfen, kolla! Dra mig långsamt. Mat! Hur mycket mat som helst! Åh, boy! Vi sticker och berättar för gammelsmurfen! Jo! Yippie! Gammelsmurfen! Gammelsmurfen! Vi har hittat mat! Massor av mat! En hel grotta full av mat! Djupfryst mat! Hurra! Då så, smurfar. Hämta grevutrustning och något att bära i. Hurra! Det är någonting bekant över det här, om jag bara kunde komma ihåg. La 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 la. Kom då, små smurfar. Farbror Gargamel har en mumsig överraskning åt er. Kom fram, kom fram, var ni än gömmer er. Fy tusan också. Om jag inte hittar dem snart så kommer jag vara för hungrig för att leta vidare. Aha! Jag vet att ni har fler nötter där uppe och jag svälter ihjäl! Titta, titta på alla nötterna, Astrael! Vi kan rosta dem till lunch! Här ska inte några ekorrar försöka gömma undan nötter för oss! Vi kanske skulle hålla oss till att jaga smurfar. Det är mindre riskfyllt för vår hälsa. Där har vi det! Mat i massor! Oh. Ah.
Bra gjort, smurfar. Det här är verkligen ett fynd. Nu sätter vi igång och gräver. Ja, kör hårt bara. Jag är jättehungrig. Jag önskar bara att jag kunde komma på varför det verkar så bekant. Oh boy, vad gott det ska bli att äta det där stora röda äpplet. Och den saftiga apelsinen. Och de här smurfbären. Och den här kattfoten. Kattfoten? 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 Någon slags fot. Titta! Men det är något där inne. Nu kommer jag ihåg. Det finns en gammal smurflegend om ett elakt troll som för länge sedan stal alla smurfars mat. Och på grund av sin själviskhet blev trollet djupfryst i sin grotta innan han hann äta ett enda bär. Allt kommer att förbli djupfryst tills solen lyser på den där förtrollade diamanten som då bryter förtrollningen. Solen kommer aldrig lysa i grottan. Och vi får aldrig äta. Stopp nu! Det kanske finns ett sätt! Grammelsmurfen, om vi tar och... Fixarsmurfen, du är ett geni! Okej, kokettsmurfen, får jag spegeln? Sådär! Jag förstår inte det här, Azrael. Inte skymten av de ruttna små smurfarna någonstans. Det är som de har blivit uppslukade av marken. Aha! Vad har vi här då? En spegel i smurfstorlek. Ja, jag känner också doften av dem, Azrael. Och den här gången kommer vi att fånga dem. Mer till höger, smurfan. Upp lite. Mer till vänster, smurfan. Nu lite till. Upp lite. Sådär! Det fungerar! Det fungerar! I afton kommer vi att äta som smurfar. Hurra! Oh, ett matberg i grottan! Och den mest fantastiska juvel jag någonsin sett! Oh boy! Gott, gott! Jag kan inte bärga mig! Jag hatar att bärga mig. Då så, smurfar, nu räcker det. Vi går. Men gammelsmurfen, vi har ju just börjat. Gluffsmurfen? Ja, gammelsmurfen. Hallå där! Gargamel! Släpp ut oss härifrån, Gargamel. Annars åker du på en ännu större överraskning. Försök inte hota mig, din lilla smurform. Det är jag som bestämmer nu. Allt det här tillhör mig och bara mig. Men först ska jag njuta av min nya juvel. Sen ska jag festa på all min nya mat. Godisen. Och er, smurfar, tänker jag spara och äta som efterrätt. Min mat! Jag varnade dig, Gargamel. Här får ni tillbaka er mat, herr troll. Jag skojade bara. Inte roligt. Just det, inte alls roligt. Det håller jag med om. Men alltihop var deras idé. De smög in här och stal all maten. Så om jag vore du så skulle jag lära dem en läxa. Hej då. Fort, spring för livet! Vi kan inte, han blockerar vägen för oss. Han kommer stå i dit. Stopp, stortroll. Du vet vad som hände förra gången du var självisk. Ja. Du vill väl inte att det ska hända igen, eller hur? Så här gör vi. Jag delar med mig av maten. Okej. Bra. Kom nu, smurfar. Vänta! Ta diamant också. Det ger mig kalla kårar. Jag ser inte skymten av Gargamel, men det betyder inte att han inte finns i närheten, så var försiktiga, små smurfar. Jag hatar mörka stockar. Kom en stor tid! Nu, era fördömda smurfar, har jag inte bara all er mat, utan jag har fångat er också. Trampa inte på med klunsmurfen!
Gargamel, du begår ett stort misstag. Den där diamanten tolererar inte själviskhet. Jag är ingen dåre, gammal smurfen. Du vill bara ha den själv. Men den är min nu och det är ni också. Vad är det här? Vad är det som händer? Din girighet blir din undergång. Nu sticker vi härifrån. Släpp fram oss. Gammelsmurfen, snälla dyr, bryt förtrollningen. Det kan jag inte göra. Men oroa dig inte, Gargamel. Då solen träffar diamanten kommer allting att bli normalt igen. Det ser ut att bli regn. Regn, torkan är över. Hurra! Kors, gammelsmurfen. Det kan ta dagar innan solen tittar fram igen. Ja, visst är det smurfigt.